Lektion 1. Historiska perspektiv. Amerika kan vara dess modell, men hela Amerikas historia är helt annorlunda än i Europa. Det är en fascinerande poäng. De historiska sammanhangen är verkligen ganska distinkta. Ja, influenserna som format varje region är unika. Har du studerat några specifika händelser som lyfter fram dessa skillnader? Jag har tittat på kolonialhistorierna, och de varierar avsevärt. Absolut. Motiven för koloniseringen var mycket olika. Dessutom hanterades påverkan på ursprungsbefolkningen på olika sätt. Ja, det är viktigt att förstå dessa historier för att förstå aktuella problem. Jag håller med. Att lära av det förflutna hjälper oss att undvika att upprepa misstag. Lektion 2. Fysisk aktivitet och hälsa. Vissa hävdar att fysisk aktivitet skulle skada reproduktionen. Ja, andra hävdar att det helt enkelt är onaturligt för kvinnor att ägna sig åt vissa sporter. Det är ett kontroversiellt ämne. Vad är dina tankar? Jag tror att kvinnor kan vara starka och friska samtidigt som de är atletiska. Absolut. Fysisk aktivitet är avgörande för allas välmående. Ja, och det bör uppmuntras snarare än avskräckas. Exakt. Att stärka kvinnor i idrotten är avgörande för jämställdhet. Jag håller med. Allt handlar om att bryta stereotyper och främja hälsa. Definitivt. Alla ska ha möjlighet att delta i idrott. Lektion 3. Överlevnad och övertygelse. Jag tror att för att överleva ensam måste man verkligen vara självförsörjande. Ja, men inget av dessa argument övertygar mig eftersom argumentet aldrig har varit helt övertygande. Det är rättvist. Överlevnad är en komplex fråga med många faktorer att ta hänsyn till. Absolut. Det handlar inte bara om fysisk uthållighet. Exakt. Mental styrka spelar också en avgörande roll. Ja, och att ha ett stödsystem kan göra en enorm skillnad. Jag håller med. Gemenskapen är ofta avgörande för att övervinna utmaningar. Ja, det handlar om att hitta balans i självständighet och stöd. Det är intressant att tänka på hur olika perspektiv formar vår syn på överlevnad. Lektion 4. Marknadsföringsstrategier. Vad sägs om att erbjuda rabatter som kan locka nya kunder? Det är en smart idé. Rabatter kan verkligen locka människor att prova din produkt. Ja, särskilt om de är nya för varumärket. Exakt. Det är ett bra sätt att bygga upp en kundbas. Har du sett några framgångsrika exempel på denna strategi? Ja, många företag använder introduktionserbjudanden för att dra in kunder. Det är sant. Det kan skapa ett positivt första intryck. Absolut. Dessutom uppmuntrar det muntliga hänvisningar. Ja. Nöjda kunder är ofta de bästa marknadsförarna. Lektion 5. Att ge komfort. Självklart kan jag förse dig med en extra filt för extra värme.
Det skulle vara underbart. Det kan bli ganska kyligt på natten. Ja, det är alltid trevligt att ha det där extra lagret för komfort. Jag uppskattar det. Det hjälper mig verkligen att sova bättre. Absolut. En god natts sömn är avgörande för en produktiv dag. Ja, jag känner mig mycket mer energisk när jag är varm och mysig. Exakt. Komfort kan i hög grad påverka vårt humör och produktivitet. Jag håller med. Sådana små saker kan göra stor skillnad. Ja, låt oss se till att alla har det de behöver för en bekväm vistelse. Lektion 6. Klädinställningar. Vilken typ av klänningar har de i butiken? Jag föredrar något elegant, kanske med en klassisk silhuett. Det låter härligt. Gillar du några specifika färger för eleganta klänningar? Jag tenderar att luta mig mot marinblått eller djupt vinrött. De känns sofistikerade. Bra val. Dessa färger är tidlösa och smickrande. Ja, och de kan kläs upp eller ner beroende på tillfälle. Exakt. Har du hittat några stilar som du verkligen älskar? Jag såg nyligen en spetsklänning som fångade mitt öga. Det var fantastiskt. Spets ger alltid en touch av elegans. Lektion 7. Eventplanering. Perfekt. Jag uppdaterar tidpunkten och skickar ut en inbjudan. Det låter bra. Vilken tid tänker du börja? Jag funderade på 18:00. Det ger alla tid att komma efter jobbet. Det är en bra idé. Det ger en mer avslappnad atmosfär. Exakt. Dessutom ska det vara skönt att ha lite dagsljus kvar. Ja, och det ger bättre ljus för foton också. Definitivt. Tycker du att vi ska inkludera OSA-detaljer i inbjudan? Absolut. Det hjälper oss att planera bättre för mat och sittplatser. Stor. Jag ska se till att lägga till det. Några andra detaljer vi bör överväga. Lektion 8. Löneförhandling. Det är viktigt att förhandla lön utan att låta för krävande. Jag håller med. Hur tänker du närma dig samtalet? Jag ser till att presentera mitt fall med solida bevis på mina prestationer. Det är smart. Att tillhandahålla data kan stärka ditt argument. Ja, och jag tror att det hjälper att ha en tydlig uppfattning om marknadsräntan. Absolut. Att forska om industristandarder är avgörande för förhandlingar. Tycker du att det är bättre att ta upp ämnet tidigt i samtalet? Ja, jag tror att ta itu med det i förväg kan sätta rätt ton. Exakt. Det visar att du menar allvar med ditt värde för företaget. Lektion 9. Avtalsvillkor. Vi fick villkoren i kontraktet. Naturligtvis, vilka specifika punkter är du bekymrad över? Jag är särskilt intresserad av klausulerna om uppsägning. Det är en viktig aspekt. Det är viktigt att förstå dessa termer.
Ja. Jag vill se till att det inte blir några överraskningar om saker och ting inte fungerar. Absolut. Det är viktigt att ha klarhet på båda sidor. Jag vill också se över den ersättningsstruktur som beskrivs i kontraktet. Bra idé. Att veta hur och när du får betalt är avgörande för planeringen. Ja. Låt oss se till att gå igenom alla detaljer noggrant. Definitivt. Jag bestämmer en tid för oss att granska det tillsammans. Lektion 10. Hälsosamma mellanmål. Vad sägs om lite färsk frukt som äpplen och bananer? Det låter perfekt. De är hälsosamma och lätta att packa. Exakt. Dessutom ger de en snabb energikick. Ja. Jag älskar att ha frukt som mellanmål under dagen. Jag också. De är uppfriskande och håller dig också återfuktad. Absolut. Föredrar du någon annan frukt? Jag tycker också om bär. De är läckra och fulla av antioxidanter. Bra val. Jag älskar att blanda olika frukter för ett färgstarkt mellanmål. Det är en rolig idé. En fruktsallad kan vara en härlig behandling. Lektion 11. Unika fynd. Självklart köpte jag lite handgjort hantverk och traditionella kläder. Det låter fantastiskt. Handgjorda föremål har alltid en sådan karaktär. Absolut. De berättar en historia och stöttar lokala hantverkare. Ja. Jag älskar hur unik varje del kan vara. Vad hittade du för hantverk? Jag hittade vacker keramik och intrikata vävda korgar. De låter härliga. Keramik kan vara både funktionell och dekorativ. Exakt. Det är trevligt att ha bitar som är både användbara och konstnärliga. Och traditionella kläder har ofta en sådan rik kulturell betydelse. Ja. Jag kan inte vänta med att bära dem och dela historien bakom dem. Lektion 12. Historiska perspektiv. Även om Bli hade ett humör och inte var särskilt taktfull, verkar det här inte vara hela historien. Det är intressant. Människor har ofta djupare motiv bakom sina handlingar. Exakt. Det är viktigt att titta på sammanhanget för en persons beteende. Ja. Att förstå bakgrunden kan förändra hur vi uppfattar den. Har du läst mer om Blis bidrag bortom hans humör? Jag har. Hans arbete var ganska effektfullt på många sätt. Det är sant. Det är fascinerande hur historia kan vara komplex. Absolut. Jag tror att det är viktigt att lära sig om alla sidor av en historia. Ja. Detta hjälper oss att utveckla en mer nyanserad förståelse av historiska personer. Lektion 13. Idrottshistoria. NHL skapades 1917 av en grupp kanadensiska och amerikanska affärsmän. Ja, det är fascinerande hur det började som en liten liga och växte till en stor sport. Absolut. Utvecklingen av hockey har varit anmärkningsvärd.
Har du följt något av lagen genom åren? Ja, jag har varit ett fan av det lokala laget så länge jag kan minnas. Det är jättebra. Gemenskapen kring hockey är så passionerad. Ja. Rivaliteten och spänningen under slutspelet är oöverträffad. Jag håller med. Det för samman människor på ett unikt sätt. Definitivt. Det är fantastiskt att se hur sporten har utvecklats. Lektion 14. Navigering. Du kan hitta dem i friluftsbutiker också. De är viktiga för navigering. Ja, att ha rätt verktyg kan göra stor skillnad när du vandrar. Exakt. Kartor och kompasser är viktiga för att hålla sig på rätt spår. Absolut. Det är en bra idé att veta hur man använder dem på rätt sätt. Har du någonsin gått vilse under vandring? Tack och lov, nej. Men jag ser alltid till att ha en karta för säkerhets skull. Det är smart. Det är bättre att vara förberedd än att bli överraskad. Ja. Och att ha en GPS kan vara till hjälp, men jag föredrar fortfarande traditionella metoder. Jag håller med. Det är alltid bra att ha flera sätt att navigera på. Lektion 15. Kontrollera bekvämligheter. Bra poäng. Jag ska också kolla om de har bekvämligheter som gratis wifi eller ett gym. De kan verkligen förbättra din vistelse. Det är skönt att ha tillgång till båda. Absolut. Gratis wifi är viktigt för att hålla kontakten. Ja, speciellt om du behöver arbeta eller planera aktiviteter under din resa. Exakt. Och ett gym är ett bra sätt att behålla din rutin när du reser. Definitivt. Det hjälper till att hålla din energi uppe för att utforska. Har du någonsin bott någonstans som inte har de bekvämligheterna? Ja, och det var ganska obekvämt. Jag saknade att ha alternativen. Jag kan tänka mig. Låt oss se till att prioritera dessa funktioner för vår nästa vistelse. Lektion 16. Helgplaner. Vad sägs om att gå till parken nästa helg? Det är en bra idé. Det kommer att bli ett trevligt sätt att njuta av utomhus. Absolut. Jag älskar att spendera tid i naturen, speciellt på våren. Ja. Blommorna kommer att blomma och det kommer att bli vackert. Exakt. Har du några specifika aktiviteter i åtanke för parken? Vi kanske kan ha en picknick och spela lite spel. Det låter kul. Jag kan ta med lite snacks och dryck. Stor. Jag tar med en filt och några smörgåsar. Perfekt. Det är alltid trevligt att koppla av och njuta av god mat utomhus. Lektion 17. Resereflektioner. Det låter som en rolig resa. Vad gillade du mest? Absolut. Trots hickan var det en minnesvärd upplevelse. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av hicka stötte du på? Ja, vi hade några förseningar med vår transport, men vi gjorde det bästa av det.
Det är andan. Ibland kan oväntade ögonblick leda till de bästa berättelserna. Exakt. Det slutade med att vi upptäckte ett charmigt café i väntan. Det är häftigt. Att upptäcka nya platser gör ofta resor mer speciella. Ja, och det lärde oss att vara flexibla och omfamna det oväntade. Definitivt. De lärdomarna kan vara värdefulla för framtida resor. Lektion 18. Kontraktsdetaljer. Jag skulle vilja diskutera detaljerna om avbokningspolicyn som skulle vara till hjälp. Det låter viktigt. Att känna till avbokningsvillkoren kan rädda oss från överraskningar. Exakt. Det är viktigt att förstå vad som händer om planerna ändras. Ja. Har du haft möjlighet att se över avtalet än? Jag har, men jag måste klargöra några punkter angående policyerna. Bra idé. Det är bättre att ställa frågor nu än att möta problem senare. Absolut. Jag vill se till att vi är fullt informerade innan vi gör några åtaganden. Låt oss sätta upp ett möte för att gå igenom allt tillsammans. Det låter perfekt. Jag uppskattar din flit i denna fråga. Lektion 19. Skydda tillhörigheter. Hon var tvungen att lägga undan den för att den inte skulle bli förstörd. Det är vettigt. Det är alltid viktigt att skydda värdefulla föremål. Ja. Jag oroar mig ofta för att mina saker ska skadas, särskilt utomhus. Jag förstår fullständigt. Det är klokt att hålla allt säkert. Hittade hon ett bra gömställe? Ja, hon nämnde att hon gömde sig under ett stort träd för att skydda det från regnet. Det är en smart idé. Träd kan ge bra täckning. Exakt. Det är alltid bra att tänka framåt i de situationerna. Ja. Att förebygga skador är mycket lättare än att åtgärda det senare. Lektion 20. Olympiska ideal. OS är internationellt till sin natur, som de Coubertin skulle ha velat ha det. Ja, det är fascinerande hur spelen sammanför länder från hela världen. Absolut. Det främjar enighet och idrottsanda på en global skala. Å andra sidan är det tveksamt att de Coubertin skulle godkänna vissa moderna metoder. Det är sant. Vissa aspekter av kommersialisering verkar avvika från de ursprungliga idealen. Exakt. Det är viktigt att komma ihåg andan i OS. Ja. Fokus på konkurrens och kamratskap ska alltid komma först. Jag håller med. Låt oss hoppas att framtida spel kan förkroppsliga dessa värden närmare. Definitivt. Det skulle föra tillbaka kärnan i vad OS representerar. Lektion 21. Konstinställningar. Jag också. Har du en favorittyp av konst? Jag är verkligen för abstrakt konst. Det tillåter så mycket tolkning. Det är fascinerande. Abstrakt konst kan väcka så olika känslor. Exakt.
Jag älskar hur varje tittare kan se något unikt i det. Ja. Det är som ett samtal mellan konstverket och betraktaren. Jag tycker om att besöka gallerier som har många samtida abstrakta verk. Det låter spännande. Har du sett några utställningar nyligen? Jag gick till en förra månaden och det var verkligen inspirerande. Jag vill gärna följa med dig på ditt nästa galleribesök. Lektion 22. Professionell tillväxt. Det är imponerande. Har du stött på några utmaningar hittills? Ja, det har varit några, men de har hjälpt mig att växa professionellt. Det är en positiv syn. Vilka utmaningar har du ställts inför? Jag kämpade initialt med att balansera flera projekt samtidigt. Det kan jag förstå. Tidshantering kan vara knepigt. Absolut. Men jag lärde mig att prioritera uppgifter effektivt. Det är en värdefull färdighet. Det kan göra en enorm skillnad i produktivitet. Ja. Nu känner jag mig mer säker på att hantera min arbetsbörda. Det är fantastiskt att höra. Tillväxt kommer ofta från att övervinna hinder. Lektion 23. Socialförsäkringsfrågor. Många äldre är livrädda av tanken på att deras enda säkerhet är hotad. Ja, det är ett mycket verkligt bekymmer för många av dem. Jag kan inte föreställa mig hur stressigt det måste vara för dessa individer. Absolut. Social trygghet är avgörande för deras finansiella stabilitet. Ja. Det är viktigt för dem att ha ett pålitligt skyddsnät. Har du sett några initiativ som syftar till att ta itu med dessa farhågor? Det finns några intressegrupper som arbetar för att skydda sociala förmåner. Det är uppmuntrande. Det är viktigt att öka medvetenheten om dessa frågor. Jag håller med. Att stödja våra äldre borde vara en prioritet för samhället. Lektion 24. Bokhandelsval. Vi har ett brett utbud av böcker och pennor. Något specifikt du letar efter? Jag är särskilt intresserad av att hitta några nya romaner att läsa. Bra val. Föredrar du skönlitteratur eller facklitteratur? Jag älskar skönlitteratur. Det låter mig fly in i olika världar. Det är underbart. Någon speciell genre du gillar? Jag är verkligen intresserad av fantasy och historisk fiktion på sistone. Dessa genrer kan vara så uppslukande. Har du läst något bra nyligen? Ja, jag har precis avslutat en fängslande fantasiserie. Det låter spännande. Jag vill gärna höra mer om det. Lektion 25. Släkthistoria. Den 20 januari 2001. Naturligtvis visste folk att han var son till den 41:a presidenten, George. Ja, det var ett viktigt ögonblick i historien. Maktövergången övervakades noga. Absolut. Det markerade en ny era i amerikansk politik. Jag minns hur mycket diskussion det var kring det valet.
Ja. Konsekvenserna var enorma för både inrikes- och utrikespolitiken. Det är intressant hur familjearvet kan påverka politiska karriärer. Definitivt. Det formar ofta allmänhetens uppfattning och förväntningar. Ja. Att förstå denna dynamik hjälper oss att uppskatta det politiska landskapet. Jag håller med. Låt oss fortsätta utforska dessa historiska händelser tillsammans. Lektion 26. Parkutflykt. Vad tycker du om att åka till parken nästa helg? Det är en bra idé. Det blir en trevlig flykt från staden. Absolut. Jag älskar att vara utomhus, speciellt på våren. Ja, blommorna kommer att blomma och allt kommer att se vackert ut. Exakt. Har du några aktiviteter i åtanke inför vår parkresa? Vi kanske kunde ha en picknick och spela lite frisbee. Det låter kul. Jag kan ta med lite snacks och dryck. Perfekt. Jag ska packa smörgåsar och en filt. Stor. Det ska bli skönt att koppla av och njuta av god mat tillsammans. Lektion 27. Reseupplevelser. Det låter som en rolig resa. Vad var höjdpunkten för dig? Absolut. Trots hickan var det en minnesvärd upplevelse. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av hicka stötte du på? Vi hade några förseningar med vår transport, men vi gjorde det bästa av det. Dessa överraskningar kan ibland leda till oväntade äventyr. Exakt. Vi upptäckte ett pittoreskt café i väntan, vilket blev jättebra. Det är häftigt. Att hitta gömda pärlor gör ofta resor roligare. Ja, och det lärde mig att omfamna spontanitet när jag reser. Definitivt. Flexibilitet kan leda till några av de bästa upplevelserna. Lektion 28. Gruppstudiesessioner. Rent naturvetenskapligt kan vi ordna gruppstudier för att hjälpa varandra. Det låter som en bra idé. Gruppstudier kan vara riktigt effektiva. Ja, att diskutera begrepp med andra fördjupar ofta förståelsen. Absolut. Dessutom gör det roligare att studera. Har du hittat några specifika ämnen inom naturvetenskap som du vill fokusera på? Jag är särskilt intresserad av biologi den här terminen. Det är fascinerande. Jag skulle behöva lite hjälp med kemi också. Perfekt. Vi kan ta itu med båda ämnena i våra studietillfällen. Ja. Låt oss bestämma en tid för att samla alla. Lektion 29. Ensamresor. Det låter otroligt. Jag tror att jag är övertygad om att testa det nu. Stor. Ensamresor erbjuder verkligen en unik upplevelse. Jag har hört att det är stärkande och hjälper till med personlig utveckling. Absolut. Man lär sig så mycket om sig själv när man reser ensam. Vilka resmål rekommenderar du för förstagångsresenärer som reser ensam?
Jag tycker att städer som Barcelona eller Amsterdam är perfekta. De är vänliga och säkra. De låter fantastiskt. Jag älskar tanken på att utforska i min egen takt. Ja. Dessutom kan du bestämma vad du ska göra utan att behöva rådfråga någon annan. Det är sant. Jag ser fram emot att planera mitt första soloäventyr. Lektion 30. Förfrågningar på hotellet. Om du har frågor kan du ringa receptionen eller besöka receptionen för att fråga om det. Det är till hjälp. Det är alltid bra att veta var man kan få information. Ja, hotellpersonalen kan ge värdefulla insikter om bekvämligheter och tjänster. Exakt. Jag gillar att fråga om lokala attraktioner också. Det är en bra idé. De har ofta de bästa rekommendationerna. Och de kan föreslå dolda pärlor som inte finns i guideböckerna. Absolut. Det är trevligt att få det lokala perspektivet. Jag ska se till att samla all information jag kan under min vistelse. Definitivt. Det kommer att förbättra din reseupplevelse avsevärt. Lektion 31. Ansvar för planeten. Absolut. Vi måste ta ansvar för vår planet och göra en förändring. Jag håller helt med. Varje liten ansträngning räknas när det gäller att skydda miljön. Ja, även små åtgärder kan leda till betydande effekter över tid. Har du börjat göra något specifikt för att hjälpa? Jag har försökt minska min plastanvändning och återvinna mer. Det är en bra början. Jag har använt återanvändbara påsar och flaskor. Det är utmärkta val. Allt handlar om att skapa hållbara vanor. Exakt. Har du funderat på att engagera dig i lokala städevenemang? Ja, det vill jag gärna. Det är också ett bra sätt att få kontakt med samhället. Lektion 32. Väderkontroll. God morgon. Hur är vädret idag? God morgon. Det är lite kyligt ute, men solen skiner. Det låter trevligt. Jag föredrar soliga men svala dagar framför varma. Samma här. Det är perfekt väder för en lätt jacka. Exakt. Har du några planer på att njuta av det fina vädret idag? Jag kanske tar en promenad i parken senare. Vad sägs om dig? Jag funderar på att springa. Den friska luften kommer att vara uppfriskande. Det låter bra. Att springa i svalt väder kan vara riktigt uppfriskande. Ja. Det är ett trevligt sätt att rensa tankarna och få lite motion. Lektion 33. Flygplatssäkerhet. Säkerhetskontrollen brukar ta lite tid, eller hur? Ja, det kan variera, men det är bäst att komma tidigt för att undvika stress. Jag håller med. Jag brukar sikta på att ta mig till flygplatsen minst 2 timmar innan ett flyg. Det är ett smart drag. Det ger dig tid att koppla av innan du går ombord. Exakt. Har du någonsin haft en lång väntan på säkerhetskontrollen? Ja, en gång väntade jag nästan en timme.
Det var så stressigt. Jag kan tänka mig. Det är alltid bättre att vara säker än ledsen. Absolut. Och nu ser jag till att packa väskan strategiskt. Det är ett bra tips. Att vara förberedd kan verkligen påskynda saker och ting. Lektion 34. Diskutera misstro. Jag känner en känsla av misstro mot det orättvisa i en sådan handling mot alla vita människor. Jag kan förstå varför du känner så. Det är en komplex fråga. Ja, det väcker många frågor om rättvisa och jämlikhet. Absolut. Det är viktigt att diskutera dessa känslor öppet. Har du pratat om detta med andra? Jag har. Att engagera sig i samtal hjälper till att klargöra tankar och perspektiv. Det är sant. Det är viktigt att lyssna på olika synpunkter också. Ja, att förstå varje sida kan främja empati och dialog. Jag tror att diskussionen om dessa frågor är ett steg mot helande. Lektion 35. Utmana dig själv. Specifika fordon kan hjälpa, som att anmäla sig till ett lopp eller att utmana dig själv. Det låter spännande. Racing kan verkligen tänja på dina gränser. Absolut. Det är ett bra sätt att testa dina färdigheter och förbättra. Har du någonsin deltagit i ett lopp? Inte än, men jag överväger det till nästa säsong. Det är häftigt. Det krävs mycket mod för att tävla. Det gör det. Men jag tror att det kan bli en spännande upplevelse. Definitivt. Dessutom är det en chans att träffa andra entusiaster. Ja, kamratskapet i racing är fantastiskt.